Hon var frimodig, vågade. När hon kom så hade hon en stor glugg när hon började skolan. Och var duktig att sjunga. Matte kommer jag ihåg att hon hade lite jobbigt med. Hon kunde skriva berättelser och sånt. Och där kom ju kreativiteten fram. Hennes första musikal, för vi brukar göra en musikal varje år, då var hon Karlsson på taket. Ja, jag har sett flera pjäser som hon har varit med i och sett hennes föreställningar, det som hon har visat utom. Jag tror att det är en som jag har missat och jag har sett filmerna som hon har varit med i. Hallå, hallå, eller Masjävlar var hon med i. Det sa jag nog till henne också när hon slutade skolan. Hon skulle bli skådespelare, för det var hon så jätteduktig på. Hej! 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 Tänk alltså. Hej! Ja, hej! Jag blir jätteglad! Åh, vad roligt! Så roligt! Ja. Jag valde dig som jag ville träffa för att det är ju du som har varit den mest betydelsefulla läraren. Den enda, den som verkligen har satt... det var den lyckligaste skoltiden. Men jag tänkte på det, alltså hela den här teaterbiten. Ja. Ja. Det här var inne på rasterna och repa och hur mycket det betydde för mig. Ja. Ja. För hela mitt liv har det liksom satt sånt fotfäste. Ja, det är underbart att höra, naturligtvis. Ja, men det var ju så viktigt för hela mitt väsen. Och våga också få självkänsla i hela ens person. Du byggde ju verkligen alla våras självkänsla. Jag kan verkligen tacka dig för min karriär och kärleken till teatern. Ja, det är härligt. Kommer du ihåg den här sången som vi sjöng när vi gick ner till matsalen? Om du sjunger den så kommer jag väl ihåg. Det gick så här. Ulla Sultan, Ulla Sultan, hon är så bra, hon är så bra. Längst fram i ledet, längst fram i ledet. Till maten hon går, till maten hon går. Men ledet gick sönder, men ledet gick sönder. I slagsmål med bönder, i slagsmål med bönder. Och en säck potatis, och en säck potatis. Sillidill, med potatis till. Ja. Just det. Ja, så var det. Det är fantastiskt.